Hallo, guten Tag. Direkt in i 14% uppförsbacke. Skönt. Ja. Ja, pulsen börjar komma upp. 172. Mitt tips är att vi ser 180 snart. Oh. Ja. Det här är tufft. Oh, fy fan. Fjorton procent gräs. Skönt. Yeah.
Där borta har vi Adenauer Forst. Igen i puls, härligt. Och här slutar del 1. Nürburg via Fuchsröhre till Adenauer Forst.